sin kropp försvinna i en bomullskjol som en säl har sytt. Längtar till den dagen hon ändlig är en virkelig kvinna och hon ska möta sin prins som miste sin dyt. Lotte ska gå ut i dagen till en dans, till en fest där allting kan ske. Känner hjärtebanke, förväntningar som pirrar i magen. Kanske är dagen kommet då hon får bli med. Som alla gutta gärna vill vinna. Och hennes virkelighet är grad 100 meter ner. We'll be right back.